Nu ska vi lära Elsa hur man gör så här. Okej. Upp den här. Nej, jag kan inte. Upp den här. Bra. Förlåt, jag kan inte. Kan du göra det här då? Jag är bara tummen. Kolla, jag börjar bara tummen. Oj, det är lugnt. Jag kan inte. Här. Gör så. Ja, alltså det ser jättebra ut. Jag glömde filma dig med. Ja. Hej, välkommen till världen. Välkommen till världen. Ja. Okej, lär mig den med tungan nu. Okej. Visa hur du ska lära mig. Hur du ska lära mig vad du ska. Åt båda hållen. Sluta. Jo. Alltså du satte mig men alltså. Ja, vänta. Okej. Hur gör man? Trevligt att se vad tungan gör bara. Vänta. Hur vrider man? Hur vrider man? Nej. Nej. Alltså den ploppar upp här igen och så men. Det var så jävla kul. Okej, stäng av det där för att det är pinsamt.